direkt. Hela byggnaden far ju fram och tillbaka. Men gud, jag börjar gråta. Kolla här på sidan. Okej. Vad var det? Vi kommer köra Estes metod där. Tony kommer ställa frågor. Jag sätter på mig lurar och jag tar ögonbinden. Så sätter jag mig här. Jag kommer sitta i mitten och ni sitter runt här. Witch. Who is the witch? Du tittar inte på Limma. Han vet inte att Limma sitter där. Oj, vad sjukt. Han vet inte ens att du ställer frågor. Nej. Hej. Nej men fy, nej. Filon. Oh my god. Tell us your name. Death. Då är vi framme i Sant Augustin här i USA och Dixie House. Dixie House, ja. Vad jag har förstått så är det på grund av att den ligger efter Dixie Road. Men vad har det varit för byggnad här? Ja, inte den blekaste. Har du? Nej, alltså det vi vet är att hela Sant Augustin är väldigt hemsökt. Alltså platsen, det har varit så många slag, så mycket död, till och med att floden är röd av blod på grund av att det händer så pass mycket saker här. Och långt tillbaka självklart. Och man pratar mycket om så här, burial grounds och att det ligger ley lines här. Och det där känner vi till från Ancient Ramin och från Stonehenge att det kan vara väldigt kraftiga energier just där de här ley lines är. Och det är här i Sant Augustin. Absolut. Stället är väldigt, väldigt speciellt. Vi har fått höra om massa olika saker som har hänt här. Alltså det är röstfenomen, alltså EVP:n. Vi har energier av kvinna, barn, man. Men det lustiga här är också, vi har en energi som finns direkt in till höger på toaletten. Mm. Den här energin kallar de Elvis. Och vi vet inte vad den egentligen heter, så det kan bli ett litet uppdrag för oss. Vi har ju ändå Vilma med oss, om hon kan få fram vad den här energin heter. Vi får se. Vi får se. Vi har mängder med namn som vi har fått av de som har utrett här i flera år. Så det kan bli intressant om Vilma snappar upp någonting av det. Vi har ett enormt åskoväder runt oss. Och det får vi se vad det är till för utredningen. Huset är ju inte stort. Det är kanske det minsta vi har utrett. Men det spelar egentligen ingen roll. För att det är det som är spännande. Händer det så kommer vi troligtvis fånga det. För det finns inte så stora ytor. Vi har täckt allt där inne. Vi har ju också saker som händer. Vi har steg av någon människa som går. Eller någonting så tung person säger de. Vi klampar in där inne. Vi har också folk som kommer hit på så här guest tours. Alltså går runt på sina olika event. En sticker ut väldigt mycket. Den kvinna som kommer in och får handavtryck på sin hand. Att det är som bränt på fingrarna. Och hon får ett avtryck av en tumme på sidan också av revbenen. Mm. Så det är sådana saker som kan hända här inne också. Vad det är för energi jag har ingen aning om heller. Men det är ju någonting som vi ska titta på. Vi ska undersöka det här. Vi har ju dragit färdigt hela övervaket. Teamet är här men de sitter i husbilen där bakom. Och jag och Tony kommer starta det här. Vi går in. Mycket SLS-kameror ska vi köra här, för de får väldigt mycket uppmappningar på barnen, kvinnan och den här mannen. Och vi kan ju säga det också, parallellt när vi spelar in den här utredningen och gör det här så har vi med oss ett annat team som ska dokumentera här, vår lilla resa här i USA, så de är med ibland. Men vi kommer vara tydliga med när de är med, för de är inte med under hela kvällen som vi utreder. Men vad säger du, ska vi gå in och sätta igång? Vi kör igång. Toaletten är direkt här in till höger och det är precis här då de får uppmappning med SLS-kameror och det ska vi testa sen. Just det. Jag tänkte att vi går runt lite och känner hur det känns att vara här först. Mm. Det är ju som sagt inte jättestort. Nej. Sen är den här korridoren då. Det är här stegen är. Men det är väl här som vi märker som att det är mest aktivitet. Att det är någon som går här och sen har vi det här från de här rummen att det kommer ut. Tom, den lilla pojken, är där i stolen till exempel. Och som sagt, det är ju inte stort här inne. Det här känns som ett så här seansbord typ. Ja. Och det här har vi alla instrumenten vi kommer att använda ikväll. Men jag tror att det här blir utgångspunkten för det mesta också. Ja, precis. Och vi kommer att sitta ganska mycket här och gå eller lyssna. Vi ska testa och försöka fånga EVP:n. Vi har lite nya instrument som ligger här. Och sen har vi ett helt nytt, en SP7 Pro som vi ska testa. Just det. Så det blir Estes metod, det blir allt möjligt. Vi får bara typ dra igång och börja försöka se vad vi kan få här. Ja, vi gör det. Och vi kan väl säga just nu är det ju vi, du och Niklas, Viktor filmar, Marcus och Fia som filmar dokumentären är med också bakom. Precis. Så det är vi fem som är här inne, men ingen är här borta nu. Utan det är vi som, alla andra är ute i husbilen. Precis. Om du får kontakt, då drar jag igång avlösen på en gång. Ja, men jag ska gärna vilja nästan gå förbi dig också. Du går förbi, men då flyttar jag på mig. Sätt dig, om du sätter dig i en annan stol bara så. Jag kan ställa mig här borta bakom dig på sidan.
Ja. Så du får all utrymme. Okej. Okay. Ta lite på engelska här. Wow. Direkt. Just gonna say that this is my name is Tony. This is Niklas. We are here doing an investigation and we just want to talk to you. And ser du här, Niklas? Och det är stolen där de brukar få uppmappning på Tommy, den lilla pojken. Exakt. Men ska vi göra så? Ska vi lägga dit till Remtiden då? Gör det. Någonting reser sig upp precis. Där försvann det. Tommy, are you here? Ingenting nu. Nej. Så den försvann om det gick hitåt. Ljud? Jag hör det. Ljud? Jag hör det. Ljud? Jag hör det. Det var som ett steg. Is someone here? Can you please show you... Jag provar vad det är för smäll. Hör det så? Du. Det kommer från rummet. Det knastrar i väggen också. Feeling. Is someone here? Can you show yourself to us? Visa dig för oss här om du är i det här rummet. Vad är det för smäll? Vad är det för smäll? Vad är det för smäll? Kommer det från väggen eller? Kan du knacka på väggarna? Can you knock on the walls like this? Homicide. Homicide. Fick jag upp när du knackade. Witch us. Häxa med oss. Homicide witch us. Alltså okay. Det. If you are here, can you come walking towards me? Kom gående mot mig här om du är här. Fire. Fire continued. Berättade du om någon eld innan? Att det hade brunnit ner någonting? Jag tänker på det där, du vet, handen som hon fick. Ja, just det. Och det avtrycket ut som brännmärken. Ska vi bara testa att gå till den här toaletten som pratar om att den är Elvis. Vi provar. Lady. Lady. Kom upp nu. Okay, Elvis, are you here? Is someone called Elvis here? Har vi någon som kallar sig för Elvis här? Kan du visa det för mig? Okej. Okay. Åh, dök han upp. Can you stand up? Kan du stå upp? Remove. Ta bort. Ja. Nu står den som upp på... Över hela... Alltså det är väl rummet typ. Som klättrar efter väggarna typ. Snackar de inte om någon form av... Spider guy eller något den kallar den för? Ja just det, de hade ju fått en bild på det. Det hur han står mitt i hörnet typ. Där. Om du backar, se om jag kan ta, man brukar ta en i handen så. Får röra Niklas där nu, ta tag i hans arm och dra den bakåt. You can pull his arm. Leave some marks. Ingenting nu. Men det är ju allting som de säger hittills, stämmer. Ja, här har vi ju, men det här borta var ju, tycker jag var väldigt intressant ändå med. Men Tommy, om man kan få komma hit igen då. Ska bara svepa det här rummet också. Is someone here? Är det någon som är här inne? Can you please show yourself? Someone sitting in this chair. Någon som sitter här, någon som vill skriva på den här maskinen. Kan jag skriva på den? Ja, helt stel. Det går inte att skriva på den. Ingenting här inne. Får du någonting på obviousen? Nej.
Sista och remove. Okej. Okay. Jag lägger dit nallen nu då. Nu ska vi se, nu är det någonting som är inte på stolen utan där borta. Nej, nu är på den. Det blir helt det rätt. Det blir stolen. Jag provar att gå in. Lägg dit och säga. Du får leka med den där björnen där. You can touch the teddy bear if you want. Tommy? Push down the teddy bear. Just go to Niklas and just say what you want to us. Det konstiga är att det kommer bara en uppmappning och sen bara borta. Okej. Okay. Kommer och går verkligen. Alltså, ska vi sätta ut i korridoren lite grejer? Sätter ner oss och däckar längst bort. En flux i mitten och en PRS också. Du som brukar gå här i korridoren, kan du komma gåendes mot oss så kommer vi höra dina steg och du kan gå mot det blå ljuset här. Går du till vänster om där jag pekar nu så kommer lampan lysa grönt. Du kan också kommunicera på det sättet. Eller om du kommer fram här till antennen i mitten så kommer den låta. Okej. Okay. Okay, the energy that walks through this corridor, can you come to us? Den här tunga energin, den här energin som brukar gå här med bestämda steg. Kan du komma gående från köket och in hit? Nå, toalett. Toaletten flash. Det var den som lät. Ska vi gå och kolla det, eller? Är det här då? Eller är det kranen? Vänta, jag måste kolla. Ja, den flashar här nu. Jag slutar den. Wow, vad händer nu? Ja, som att någonting följer med er ut. Det är det som är ganska intressant. Vi bad ju dem spola, eller ja. Elvis spola då. Jag har två sådana här bollar, Tony. Jag lägger dem också vid nallebjörnen här. Okej. Okay. Se om de här åker ner. Wow, här. Och statiskt vält, såg du? Du kan inte sätta för det var bakom. Det var jag. Can you do that again? Kom gående så här och så rör du den här järnpinnen som sticker upp på backen. Om du går fram till den igen så kan man se det som ett statiskt fält som visar riktning på var du står också. Då kan du tända upp de här lamporna runt enheten. Den börjar här. Wow. Den började blinka när du ställde den frågan. Kate. Fate. Tommy. Igen. Is that you, Tommy? Om det är du, Tommy, där. Kan du knuffa ner en av de där bollarna? Gör det en gång till om du, Tommy. Or is it Colleen? Och Colleen, kan du, det är också ett namn vi har fått härifrån. Or is it Jack? The guy who doesn't like women? Or Johan? That served in World War I and World War II? Or is it something else? Is it someone else? Är det någon annan som är här med oss nu? Vet du, Niklas, vi tar och sätter ut en till grej. Vi sätter en PNB där inne och den här statiska dockan också. Vi sätter i andra rummet här så har vi lite olika. Har vi precis sett saker med ljud. Ja. Vi går ju på statiska fält där. Och sen tar vi PNB i andra rummet. Har vi ju tagit upp alla rum här nu då. Sätter den så här då. Perfekt.
Wow, direkt här. Okej. Okej. Can you back off? Om jag säger rätt namn, kan du backa undan då? Is this Jack? Jack. Direkt. Okej. Thanks. Då vet jag att det är Jack som är här då. If you are here, den sa off här. Do that again. Vad sa du? Den sa off när du sa off. Off. Där. Ja. Black knife window. Svart knivfönster. Okej, okay. Vi låter den vara där så länge. Så går vi ut i rummet. För nu har vi ändå PMB:n där. Vi har den statiska dockan där. Jag tänkte att det var ganska coolt ändå. Alltså det här med Jack var ju direkt respons där. Men sen också du säger off. Det är ganska intressant sammanträffande då. Ska vi prova en spiritbox? Ha igång avlösen också då. Yep. Vad sa han? Can you repeat your name? Säg ditt namn en gång till. Jack. Jack. Heard. Jack heard. Yeah. What? Elvis. Hörde jag down igen. Kommer rysningar här. Rysningar. Okej, okay, Jack. My name is Tony and this is Niklas. Det är så långt bort. Colin. Var det? Jag tyckte jag hörde det. Okej. Okay. Who's in here? Go back. Vill att du ska lämna det här huset? Are you going to show yourself to us tonight? Wow, såg du hur den reagerar här? The energy in this house, can you touch the doll? Den energin som finns här, rör dockan där. Jag stannar här. Ingenting på avlösen. Den är blank. Helt blankt. Vad tror du? Ska vi prova att ta in Vilma? Nej, men vi gör så. Känns det? Du har inte varit inne i huset. Nej, det har jag inte. Det jag har känt av so far när jag har varit utanför är energilinjerna som huset står på. För det är massa lejlinjer, vilket gör att det blir kraftfullt. Alltså energin blir väldigt kraftfull. Och det är både platsbundna andar, men också från portalerna. Så att det kan bli lite mix idag, vad jag har fått till mig. Så att det kan bli svårt att skilja på vilka som tillhör den här platsen och vilka som tillhör områdena här. Just det. Så det har jag känt av väldigt kraftfullt. Men ska vi bara gå en liten runda, bara så du får känna in och se vad du... Eller hur, Niklas? Ja. Bara, det är inte stort. Nej. Så att du kommer att gå ganska snabbt igenom. Men det kan vara intressant att se om du snappar upp någonting. Ja. Alltså redan här i den här korridoren, då blir det som ett tryck över bröstet och halsen. Alltså som att jag får jättemycket så här från slavhistorier. Alltså från slavarnas tid typ. Så långt bak? Ja. Och att man inte fick sin röst hörd. Alltså att man har försökt prata och försökt synas men att det inte har gått. Och därför så får jag en blockering här. Och sen i det här rummet, det känns som ett väldigt aktivt rum. Alltså det har hänt mycket här. Vänta. Skaka hela byggnaden, eller är det jag? Nej. Jag såg också att det är flimrade. Alltså jag känner ju när jag håller här. Hela byggnaden far ju fram och tillbaka. Ställ dig så här som jag står. Shit. Jo fan, du säger det inte. Du gör den det. Det känns som hela, det är inte mer earthquake på gång eller? Oj. Alltså det där prova stå Vilma, det var jävligt. Jag tänkte på hela byggnaden du är på. Det är så att det var en illustrerad hus, allting skakar och vinglar. Åh allt snurrar ju. Ja, typ. Som att det bara så här. Oj. Shit alltså, jag fick den här jävla rysningen jag stod och kände. Jag bara, först kände jag inte det. Och sen började jag känna bara hur. För mig gick huset fram och tillbaka så här, som att det pulserar. Det blir värre och värre, alltså det. Ja. Vad fan borde du dig på? Är det någonting med. Ja, så vet jag, och jag bara ställer mig så. Prova igen. Jag åker fram och tillbaka här. Som att det blåser så mycket så huset och rör på sig. Men du snappar upp, det är långt tillbaka, det här med slaveri och på den tiden. Mm. Ja, en bil utanför.
Ja, det är från den tiden som jag känner in mest kring. Och det känns som att hela kvällen kommer typ handla om det. Alltså, för att det finns så många andra i det här huset som vill prata om hur de blev behandlade på den tiden. Alltså att det är slavar som har bott här eller rört sig här. Och att de vill förmedla någonting. Det har jag känt in redan innan jag kom hit. Liksom. Mm. Sen så är det en låt som har spelats upp i mitt huvud hela tiden, ända sedan jag kom hit. Och då är det Jailhouse Rock med Elvis Presley. Som har spelats om och om igen i huvudet. Och så fort jag hör låten i huvudet, då vill jag dansa typ. Så att det är som att en ande har dragit in mig för att den vill alltså börja dansa. Det kan man ju säga, det är lite kul. För du var ju inte här tidigare idag. Nej. När vi mötte upp alla som har utrett här också. Ja. De pratar ju precis om en som kallas för Elvis in i den här toaletten. Mm. Och när de kör SLS:en och när man spelar musik så ställer han sig upp och typ vill börja dansa. Ah. I toalettmiljön där, det är lite coolt. Och det som är så spännande är att Elvis är ju min favoritartist. Mm. Så att det blev, alltså så fort jag fick den kontakten, jag känner mig väldigt dragen till den anden, alltså som försöker kommunicera. Så det känns som att där kommer jag kunna få mycket, mycket kontakt. Men nu har vi lite andar här inne. Jag såg en svart skugga bakom dig. Okej. Okay. Jag måste gå in för att känna vad det är för något. Ja, alltså det är en man här inne och han visar sig som en svart skugga. Alltså han är nästan lite otrevlig typ. Alltså han skapar mycket väsen omkring sig och river ner grejer och liksom är ganska hård i energin. Men han är inte otrevlig egentligen, utan det här handlar om hur han har blivit behandlad innan. Och det är också den här anden som skickar ut typ, hur ska jag säga, alltså han kopplar det. Eller han skickar ut onda energier härifrån. För att han har det här spacet, men han blir irriterad på... Han vill prata mycket om hur han blev behandlad förr. Är det långt tillbaka? Ja, det här är också slavtiderna. Och han pratar om hur han ville vara förr, men han fick inte vara som han ville vara. Och då blir han irriterad när människor kommer hit, alltså utredare och folk som vill känna in. Det blir han provocerad av, för att ingen kan förstå vad han vill förmedla och att man inte tar det seriöst. Liksom. Mm. Får du fram vad han vill förmedla? Eller vad är det han vill... Har vi någon avlösning samtidigt? Kan gå inte. Det kan vara intressant att se om vi kan få även där. Då. Ja. Men om du får till det någonting, om du inte får till det nu men under kvällen eller så. Så om du inte redan nu snappar upp på någonting. Ja, jo, när du frågade så snappade jag upp. Och då så visar han en kvinna, en svart kvinna. Och också ett barn, som att han har misst de två i det här slaveriet. Alltså att man kanske sålde dem och sen plågade dem till döds eller någonting sånt. För att det är en jättefamiljesorg som han bär på. Mm. Och att det var orättvist och han pratar om att han ville offra sig själv istället. Men det blev inte så. Och han, redan när han dog, eller när han dog, så gick han in med den här ilskan till andevärlden. Och den är liksom kvar i han, så att han är fast i det. Och därför så sänder han ut så mycket kring det. Spännande. För det, huset i sig var det från 1930 tror jag. Och, men så vet man ju inte marken, vad som har varit här innan. Det kan vara någonting som ligger. Det är en kyrkogård, inte alls så långt härifrån heller. Mm. Så det kan även kanske komma därifrån. Ja. Men, ja, för att han visade sig, alltså jag såg en svart kontur. Och väl, när jag ser mörka energier, då är det liksom negativt. Och han ställde sig bakom dig direkt och så här var nyfikna på vad vi gjorde. Mm. Så att, men nu känns det som att han krömp lite när vi kom in och när jag kunde förmedla. Just det. Ja, spännande. Ja. Ska vi gå vidare till nästa rum då? Mm. Det finns ju till ett litet rum direkt till vänster då. Här inne. Precis. Oblivsen, säger det någonting? Den där fick vi walk. Gå, okej. Okay. Och nu blev det darkness. Darkness? Ja. Darkness walk. Okej. Okay. Do run, people. Spring folket. Här så känns det jobbigt. Alltså det här är det jobbigaste hittills av vad jag har känt in i huset. Jag får lite huvudvärk och så får jag det här trycket igen. Vänta. Vad är det där? Det lät som... Vad är det här för ljud? Vad för ljud? Det låter som en signalhorn långt, långt ifrån. Alltså signal, det gammalt ett horn. Alltså typ som en horn. Iron sign.
Finns ett iron sign här. Nu flyttar det någonting här in. Iron sign. Och det är det korset som står här borta. Ni måste gå dit sen. Mm. Begin, och begin, säger jag. Begin, okej. Okay. Okej. Okay. Men ska vi ta först här då? Mm. Så går vi dit. Ja. Ja, nu känner jag det här skakandet igen som vi gjorde i korridoren typ när Niklas började prata. Men här inne i alla fall så kopplar jag det till andra världskriget, tror jag. För jag ser mycket, jag ser flaggor med nazistloggan och mycket om andra världskriget. Och sen även i det här rummet så är det väldigt mycket trauma och det är mörkt. Nu vill jag inte avbryta, men nu får du, shh, witch. Ja. Du får inte prata. Nej. Okej. Okay. Please. Oj. Ja, men vi pratar ändå. Ja. Kör på ändå. We respect you, but we respect her more right now. Jag står och ryser hela tiden. Jag känner mig så jävla Ja, jag börjar rysa nu också. Jag är så iakttagen här från alla olika håll. Det känns som att energin är bakom mig nu. Alltså att han vill, det är en han. En äldre man med mustasch som... Alltså typ har dominerat det här rummet och att han har suttit här och pratat med sina militär någonting, kollegor och smidigt planer här inne liksom. Och det här känns som ett ganska alltså ont rum. Alltså det är ju ont att gå in här i hela själen och att man inte ville väl när man var här. Och den här mannen i sig var inte heller en trevlig typ. Och det är han liksom som är här och han är förbannad just nu att jag är här liksom. Så det här är ett väldigt otrevligt rum. Nu tittar jag mot tavlorna och då visar han mig att någon tavla typ har vridits eller trillat ner och jag fastnar på honom. Det kan vara honom som jag har kontakt med. Okay. För han ser typ ut så där med mustaschen som jag nämnde. Vad har vi här? William M. Mumler aimed to capture. Det är svårt att veta exempel av unused art form, det är svårt att säga. Men han ser ut typ så här, menar du? Ja, det gör han. Samma kroppsbyggnad och mustasch. Och så abort kommer här också. Avbryt. Mm. Ska vi ta det sista rummet här? Det stora, det vi kallar för nästan som ett seansbord här, känns det som. Men... Den säger abort people. Alltså den pratar, snälla avbryt människor alltså, ja. Till oss här nu. Varför vill den det, tänker jag? Så här, kan du få fram någonting? Varför vill den att vi ska avbryta? Alltså jag får upp gräva i historien, riv inte upp det som har varit förr, alltså riv inte upp det igen och prata inte om det. Och att jag hör en röst hela tiden, det här är mitt hus, respektera mina regler och prata inte om mitt förflutna typ. Och det känns som att det är därför och att från början så var det inte den ondskan, men det har blivit i efterhand när folk har kommit hit och lagt sig i och alla har inte varit respektfulla heller. Mm. Så att de andarna blir provocerade av att bara vi är här egentligen och filmar. Men just i det här rummet i alla fall. Så det känns... Alltså jag får samma känsla att det är ett tryck över mig. Och att jag ska sluta prata någon gång, säger de. Men sen också så ser jag två barn. Alltså jag ser ett familjerum. En mamma, en pappa och två barn som har sprungit runt här. Och de här pojkarna... Det ser ut som att de typ har någon form av pyjamas på sig. Det kan vara tvillingar som jag ser. Och de här två pojkarna har rört sig mycket i det här rummet i alla fall. Och det här är liksom en andefamilj som hör till det här rummet. Men jag tänker säga, Vilma, om du sätter det här. Mm. Jag tänker att vi försöker dra så mycket energi in hit i rummet. Ja. Och så lägger vi lite instrument. Vi har ju grejer som är igång där. Ska vi sätta ut igen i hallen? Ja, gör det. Vi placerar ut i korridoren, för det är här... Man pratar om att det är mycket steg och sånt. Så att vi lägger ut grejer färdigt här. Ja, det här gillar de inte att jag satte mig på stolen. Okay. För det är återigen det här häxa och bort. Jag lägger den här likadan här, Tång. Hello, welcome. Ja. Hello, welcome. Nu då. Okej. Okay. Who is doing that? Det är som att jag har 3-4 stycken runt mig nu och jag ser deras ansikten i cirklar runt mig. Alltså som att om det här är jag så kollar de på mig så här som vem är jag och vad gör jag för någonting. Alltså som att jag är okänd. Alltså, vet inte hur jag ska förklara, men
Att jag har något ljus över mig som de inte har sett tidigare. Alltså den här går ju high wild här. Can you back off please? Step away. Thank you. Tack. Då direkt på... So who is this? Do you want Wilma to talk about you? Okej. Okay. Nu är vi här tillsammans i det rummet. Oh, bollen gick igång bakom dig nu. Och här. Det där kan vara barnet som jag pratade om. Ett av barnen. Det är två pojkar som var typ i höjd till din navel. Ja. Vilka rysningar. Och här kom det kallt. Här. Alltså, bara håren står här. Vi har fått ett namn på barnen. Det, som de som har varit utredd innan. Det är en som heter Tommy. Ah, okej. Okay. Okay. Mm. Tommy, is you here? Are you here? Tommy, om du är här, kan du röra den där lilla leksaken igen? Vi har fått väldigt många namn. Jag vet inte om vi ska säga fler. Eller om du ska, om du får till... Okej, okay, ja, ska vi säga fler? Antingen får du inte eller så får, ska du. Nu är det här igen som jag sa, att de vill inte att vi gräver upp. Typ, alltså att de är väldigt jävlar alltså. Is this... Is it Tommy? Jag skulle vilja ha någonting mer. Jag skulle vilja för att Tommy gillar ju PNB. Ja. Så här då. Sätter oss ner här. Jag har den här Elvis bakom mig tror jag. För att han pratar om musik och att spela musik. Mm. Så visar han ett dragspel och så pratar han om att han fick... Du har en uppmappning exakt upp i taket. Oj. Jag tror de snackar om det. Kolla här, direkt jag sätter igång den. Man pratar om någon som kallas lite klättrande spider. Mm. Det finns en entitet som kryper efter väggen här och de har fångat bild på dem med röda ögon och allting här inne. Oj. Och den är längst bort där. Och vi vet inte om det är det de tror också är Elvis som kommer. För att den här mappar upp Elvis på toaletten. Mm. Och varför de kallar han Elvis, det är för att Elvis dog på toaletten. Mm. De har inget namn på. Nej. Så kan du plocka fram namnet på? Mm. Det vore jätteintressant sen. Han visar svarta människor. Jag tror inte han var svart själv. Men han såg en samhörighet med de här människorna. Och han var arg på att varför får inte de spela som jag, typ. Att han pratar mycket om det. Och han visar hur mycket han älskade att spela. Och att han blev orättvist behandlad. Och när han gick över så fann han ingen frid. För att han vill ta reda på varför han blev orättvist behandlad, typ. Jag får ett till namn som är Henry nu. Henry. Jag har ett nytt verktyg här, Tony. Jag tänkte om jag placerar den i det här rummet. Den kommer ta alltså REM-funktion, den kommer ta rörelse och EMF. Och det är en massa olika lampor där som kommer indikera. Mm. Lär dig se och dra ut en lång antenn och placera ut den i rummet där. Jag går in i... Wow. Nähä, det är det rummet. Ja. Okej. Okay. Nu ska jag stöka till det lite grann. Jag ser en stol här. Så drar vi igång den här. Nu är allt igång. Det här är REM-funktionen. Rörelse. Och så om det kommer inte EMF. Det är som att någonting har hänt nu i mitt huvud. För att allt som jag kände in när jag kom in här och hur jag lokaliserade rummen och så känns som att det är helt borta, alltså som att min hjärna är tom. För att nyss så tittade, för jag blundade lite, så tittade jag upp och bara, vart är jag? För jag känner inte igen rummen och inte vad jag fick in där inne heller. What? Det har aldrig hänt, alltså jag känner mig helt tom i huvudet. Jag har glömt allt. Nej, vad konstigt. Ja, jag har glömt namnen, alltså allting. Det är helt blackout. Men du har aldrig upplevt sånt här innan då? Att du aldrig bara försvinner? Nej. Men minns du inget vad vi har pratat om i rummen? Nej, och jag känner inte ens igen rummen längre. Det är så här,
oj, alltså, finns det mer rum eller vart är jag? What? Ja. Jag funderar bara, vad hade hänt om du och jag går ut och så skickar vi in Johanna, en tjej till, låt alla instrument, allting vara igång. Mm. Testa det. Så vill du testa det? Mm. Vi provar det. Hej. Hej. Alltså nu, så fort du kommer in, då så blir det en helt annan energi. Va? Som det var här innan, när Tony och Niklas var här. Okej. Okay. För att när de var på väg ut, då så hörde jag i huvudet så här, ja, nu har vi häxan för oss själva. Don't you want Johanna in here? Så fort när ni gick ut dit, då hörde jag en man som sa att nu har vi häxan för oss själva. Okej. Okay, hörde jag i öronen. För de gillar inte häxor och medium liksom. Och då så börjar de typ viska till varandra att nu har vi hon, nu har vi henne. Alltså så. Dig. Ja, och nu när du kom in, då var det som att du tog med dig energierna hit. Så att vi har jättemycket, alltså innan så har de varit i olika rum. Men nu så är de liksom runt oss. Och jag ser samma som jag gjorde innan. Och det är att de typ tittar på oss så här, alltså som att vi är utomjordingar. Alltså de tittar in och säger, vad är det här för någonting? Så de är runt oss jättemycket nu. Okej. Okay. Men det här rummet känns som en typ samlingspunkt för energierna. Så att de sätter sig här och undersöker vad fan vi är för någonting typ. Men sen så håller de sig i sina rum. Mm. Och det där rummet, det känns mest, alltså det känns ont där inne liksom. När man går in så får man att man kvävs så att det är något trauma kopplat till det. Ja, ah, okej. Okay. Ska vi testa att gå in lite? Mm, vi kan prova. Ser vi om den där går igång. Får jättegärna komma och ställa dig bredvid mig här. Nej men gud. Nu minns inte jag vad jag sa precis. Men va? Alltså jag minns inte. Men gud vad obehagligt. Det här är jättekonstigt. Jag minns ingenting. Det blir, alltså det kommer i vågor. Och så bara totalt. För det kändes som att någon gick där. Så här, jättefort. Men vad sjukt att de kan göra att du liksom bara blir blank. Ja. Ju. Verkligen. Det är också du blir typ lite obehaglig. Oj. Men gud. Men gud. Ja. Okej, jag ska bara... Ska vi försöka... Alltså när du tittar på mig, då känns det som att det inte är du som skrattar, det känns som att det är de som skrattar åt mig, genom dig. Men gud, vilket jättemilt ansikt. Nej, vilket... Okej, nu är det i alla fall en pojke där som tittar. Som tittar på oss och tycker att det här är lite roligt. Men ditt ansikte formades typ som en clown lite. Så det var därför. Jag... Gud, alltså. Ja, alltså jag vet inte vad det är som händer i det här huset. Det är jättekonstigt. För det är som att jag inte känner igen mig själv. Nu är jag bara glad och innan jag gick in här då kände jag tryck och att det var jobbigt att vara här. Men nu så vill jag bara vara här. Mm. Ja. Vad är det som händer? Nej men du är jättemärklig. Ja men jag kanske ska gå ut. Det här, alltså jag kan inte jobba i det här. Jag skrattar bara. Men gud, jag börjar gråta. Du är jätteobaglig. Ja, och det känns som att jag har levt här. Alltså, som att det här är mitt hem. Och som att nu får du chilla. Ja, det känns alltså. Så. Men gud. Ja. Gud, jag är nästan här ute själv hellre än att vara där inne med dig. Kanske. Vad fan är det där? Vadå? Var det någon som spolade på? Är det någon här inne? Den spolade verkligen vatten. Mm. Gud, det är som att när jag tar in min hand, den känns jättetung. Ja, det här tror jag har att göra med, för i gången här så är det en jättestark lejlinje.
som är, det är ett energifält under oss som ser ut som ett nätverk typ. Och det blir som en portal, så att det är energin underifrån som gör det. Och i den där portalen så kan flera andra komma upp, men just det här vi känner är för att energin är annorlunda här, för att det går under en linje. Mm. Det känns i alla fall så, alltså på samma sätt som du brukar göra med linjer. Men det var väldigt... Jävlar vilken skillnad! Ja! Oj! Okej. Okay. Känner du dig bättre? Ja, nu känner jag mig okej igen. Det kanske är det rummet du inte ska vara i då? Ja, jag tror det. För alltså, vad hände där? Nej, det kändes bara som att, jag vet inte... Som att du skulle ta en kniv och hugga mig typ. Nej men gud. Ska vi prova gå in här? Hello, welcome. För här så... Oj. Ja, den där har vi... Så fort jag tittar på den och ska börja prata så är det som att någon tar i antennen. Och när jag tittar på dockan... Då så ser jag ett finger som pekar på mig och säger det här blir du om du inte går ut härifrån. Alltså, docka? Så här, you. Nej men typ som att en ande står och pekar och bara you om du inte lämnar. Alltså, gud, att jag har aldrig bränd. Sett den gå igång. Nej. Förut. För det är i det här rummet som det är mörkast energi. Och det var här som vi fick upp det här om witch och att inte ta reda på saker. Liksom. Så att jag tror att energin som är här inne... Det är en man med mustasch som är kopplad till andra världskriget och antisemitismen och så vidare. Nej, nu är han på mig igen. Nu har jag glömt allt jag pratade om. Det är så konstigt. Mm. För jag var mitt uppe i något. Ja, du pratade om häxor och en gubbe med mustasch. Och andra världskriget. Och att du inte skulle ta upp det igen. Ja, nej. Jag har tappat det. Så jävla märkligt. Om det är du som påverkar Vilma, kan du komma fram till antingen min antenn eller göra så att den här dockan lyser en gång till? Någonting skitkonstigt hände med bilden. Va? Jag har aldrig varit med om det innan. Vadå? Det var pulserande så här. Om det är du som påverkar Vilma, kan du komma fram till antingen min antenn eller göra så att den här dockan lyser en gång till? Nu? Ja. Oj. Jag ser hur som låter? Hörde du? Jag hörde igen. Du var bakom mig. Ja. För jag såg först en energi, en krypande energi som var under bordet. Och sen att den, ja men att den håller sig under. Fläktar det, inte den där? Jo. Det där är inte från någon korsdrag eller något. Den fläktar jättemycket. Kolla här på sidan. Okej. Vad var det? Hörde ni inte? Jo. Hallå? Men gud. Varför blev vi så rädda? Vad i hela helvete? Är det okej? Nej. Jag ska lägga den här. Jag ser något med långa ben. Nej, men... Ja, jag sa ju det. Den är där under. Jag sa det hela tiden. Oj, vad sjukt. Den är där under och kryper. Och nu påverkar den mig jättemycket. Att nu jag precis stod där. Ja. Med mina fötter. Mm. Den är som en spindel som sitter ner så här och tittar upp på oss. Hörde du? Ja, nu är den på någonting här. Det var något som... Mm. Här. Ska vi inte mappa upp här nere? Jo. Det hade ju varit häftigt. Om du är kvar här under, kan du visa dig för oss då via den här uppmappningen? Kan du mappa i taket en gång? Ovanför. För det är som att han hoppar nu. Alltså underifrån och klättrar upp på väggen och kommer upp här. Och så ner. Jag ska backa lite och se om jag får upp... Jag ställer mig... Jag får upp dig nu. Ja, jag ställer mig framför dig. Ja, det är någonting bredvid dig. Är det det? Mm. Ja, det var
Kryper han? Ja, den var som att den satt så här typ. För det är så han visade sig att men han... Men den försvann. Vi såg dig alldeles nyss. Kan du komma och ställa dig bredvid mig igen? Jag ska inte göra dig illa eller något sånt. Nu lägger jag den här igen. Tack. Kan du stanna den här apparaten? Tack. Oh, det blir iskallt här nu. Alltså iskallt runt mig. Åh gud, är det något på mig? Runt mina ben. Inte vad jag kan se. För nu är det som att han har krypit, alltså håller mina ben. Men du är också svår att mappa upp. Okej. Jag ser att det här som vi har kontakt med har gjort någon slags cirkel runt mig. För jag ser i färger. Och då har han lagt en orange cirkel runt mig som att jag inte kan kliva ut. Alltså som att jag sitter fast typ. Och det här gör han för att försöka ta min energi. Och det vill inte jag, för jag vill inte att han ska fästa sig på mig. Så att jag kliver bort härifrån. Mm. Men vissa väsen kan göra så när de vill ta någon i besatt. Eller alltså när de vill... nu tappar jag det igen. Jag tänkte så här, nu, vi tänkte vi kommer in, vi tänkte vi avbryter lite grann, men vi måste bara fråga, vad hände i det här rummet? Alltså, ni... Här inne? Ja, vad hände där? Nej, men alltså, jag har ju ändå bott med Vilma några dagar. Ja. Och jag har, alltså, det var som att någon annan kom in i din kropp och stod och skrattade. Alltså, det kändes inte som att det var du som stod och skrattade. Men vad pratade jag om innan det här hände? Typ att ja, men jag glömmer saker hela tiden. Det är som att de inte vill att jag ska komma ihåg typ. Och sen då var det som att de gick in och skrattade åt att vi stod där och inte fattade någonting. Mm. Och du bara fortsatte och fortsatte och fortsatte. Och ju mer jag sa att du var obehaglig, desto mer skrattade du. Alltså det var inte som att det var du som skrattade. Vad är det som händer? Nej, men du är jättemärklig. Ja, men jag kanske ska gå ut. Det här, alltså jag kan inte jobba i det här. Jag skrattar. Men gud, jag börjar gråta. Du är jätteobehaglig. Ja, och det känns som att jag har levt här. Alltså, som att det här är mitt hem. Och som att nu får du chilla. Ja, men det känns så. Men gud. Tyckte inte du samma, Viktor? Jo. Hur känns det för dig, Viktor, när du såg det här? Var det... Jag vill ju avbryta. För att jag blev orolig för Vilma. Okej. Okay. Jag tänkte att vi måste ut härifrån, känner jag. Ja. Mm. Något påverkar, men hur känner du i det? Alltså jag minns inte så mycket. Jag minns att jag skrattade, men inte åt vad. Och inte hur jag kände då. Men jag kopplar det här till när jag går i trans, alltså medveten trans. När jag ska kanalisera från andevärlden. Då blir det också en blackout efter att man inte minns. Så jag tror nog att det kan vara det som hände. Alltså att något gick in i mig liksom. Ja, för det var verkligen, alltså det var... Som att det var jätteobehagligt. Okay. Det ska bli intressant att se i analysen. För nu, vi såg ju bara från övervakningskameran, men det var så dålig vinkel. Mm. Så vi ser inte riktigt det här. Nej. Men vill jag ju se i analysen. Nej, alltså jag stod och så visste jag liksom inte, ska jag titta på dig eller ska jag titta bort? För det kändes som att snart kan hon bara hoppa på mig. Typ. Okay. Alltså den känslan var det. Alltså skrattet kändes hotfullt? Ja. Eller var det hånande eller hotfullt? Hånande hotfullt. Okay. Alltså det var inte ett snällt skratt. Nej, liksom. Okay. Nej, men det blir intressant. Men jag tänkte så här, nu när vi kom in här, jag tänkte, vi kommer köra Estes metod där. Om ni stannar kvar också, Tony kommer ställa frågor, jag sätter på mig med lurar och jag tar ögonbinden. Och så sätter jag mig här, jag kommer sitta i mitten och ni sitter runt här. Tony kommer bäst ställa alla frågor. Säger han sen, okej, nu vill jag att du ska ställa frågor eller någonting. För jag kommer ju inte höra er, jag kommer ju inte se er. Och kanske ni ska göra så här, sätt er när jag har tagit på mig allting. Mm. Så jag inte vet vart ni sätter. Så får vi se om jag kanske kan direkt skicka de här grejerna också. Och Estes metod är ju då att jag tar på mig lurar, jag tar spiritboxen, jag kommer lyssna vad de säger. Men vi kan se också, vi som är här nu, det är Viktor Fimma och Niklas sitter där. Vi har Marcus Fia med för dokumentären och så är det vi tre, så vi är ganska många här inne nu. Men som man ser när det filmas så man vet vilka som är här inne nu. Okej, kör igång. Ska ni sätta er ner bara? Mm. Välj någon sol, jag pressar ut lite verktyg först. Mm. Ställer jag första frågan. Vem är här nu? Sätt ut fluxen här, korridoren. Sätter PRS här bort också i det andra rummet.
Varför känns det typ obehagligt att ha fötterna under bordet? Tycker jag. Jag sitter här då. Okej. Okay. Får jag bara säga en grej? I'm here, kvinna. Okej. Okay. Det jag tänkte säga var att det som kommer påverka honom nu, det vi såg där under bordet, det är under oss. Okay. Så att jag tror att det kan komma igenom också. Kvinnas hand. Ed. Ed? Need him. Så han Ed? Ed är ju en av de som är här jätteofta, lite äldre. Vi träffade han tidigare idag för inspelningen. Då. Och han jobbar här och har jättemycket kontakt här. Okej. Okay. Who are you that needs Ed? Jag tror att något kan beröra hans ben faktiskt, för det är under oss. Okej. Okay. Can you touch Niklas on his leg? Rör Niklas ben där. Det var någon som skrattade här nu. Okej. Okay. Somebody laughed. Rör han på sig. Okej. Okay. Witch. Hexa. Who is the witch? Vem är häxan? Och så tittar han på Vilma. Han vet inte att Vilma sitter där. Oj, vad sjukt. Okej. Okay. Nej men gud, alltså han fortsätter titta på henne. Gud vad obehaglig han är nu. Han har en helt annan färg runt sin aura. Kolla på hans, som han ler. Gud vad han är obehaglig. Nej men gud, det där är, alltså, det där han, är jättesjukt. Han är jätte... Med, och, vet du, han du vet inte ens att du sitter där. Nej, men det känns som att han börjar skicka alltså spells på mig. What are you saying? Åh gud. Han vet inte ens att du ska fråga. Nej. Kolla. Han skickar jättemycket. Han skickar massa dåliga grejer på mig. Förstår du mig nu? Ja, men det här var obehagligt. Who are you? Åh gud vad han skickar dåligt på mig. Oh. Who are you? Vilma, får jag komma med ett förslag? Who... Om hon ska flytta på sig och se ifall han flyttar blicken. Om han bryter blicken. Byt ner plats då. Hi. Nej men fy, nej! Går det? Ja, men ja det who, går. Who are you? Kom du, Johanna, hit. Byt jag plats. Byt helt plats åt andra hållet. Så sätter. Men jag vill inte sitta mot honom. Ja, jag men, tänker mer om han bryter gud, blicken. Gud vad jag har beskydd för det här. Who are you? If you're referring that she is the witch or what you are talking about, she alone. Oh my god! Nej, det här är jätte... Det här har jag aldrig sett så här. Who are you doing that? Tell us your name. Death. Death. Död. What do you want to do? Ansiktsuttrycket ändras helt. Nej, alltså det är jättesjukt det här. Tell us your name. I compel you to tell us your name. Säg vad du heter. That. Varför säger du så till mig? Why are you talking like that to me? Breathe. You. Scared. Han hånar ju typ. I'm not scared. You trigger me. Okay, I'm sorry for that. I'm really sorry for that. Tell us your name. Who are you talking like that? Go away. Just me or everyone? Who are you? Who are you? Can you tell your name? Come in. Nej, alltså nej. Make a loud noise in here.
Det här är nog det obehagligaste jag varit med om. Och han tycker jag är jävligt obehagligt. Jag har jobbat med honom väldigt länge med det här. Så här jävla... Sen att han säger döden till mig. Att jag triggar honom och tittar på mig. Nej, men alltså, när vi frågar vem han är så bara döden. Okej. Okay. What do you want us to do? Vad vill du att vi ska göra här? Nej. Kolla inte på mig alltså. Vad vill du att vi ska göra här? What do you want us to do here? Good. Nu fick han som han ville. Vi ska inte vara rädda, tror jag. Nu. Nej, men han kan inte sitta och titta på mig. Nej. Han är jättearg på mig nu. Alltså... Look out. Look out. Vet du om att du är död? Cemetery. Vad betyder det? Kyrkogård. Cemetery? Do you want us to go to the cemetery? Vill att vi ska gå till... Vilka ska gå till kyrkogården? Death. Death igen. I'm gonna ask you one question. Who are you? Tell us your name. Whatever. Who are you? Go. We won't go. You have to make a loud noise in here. Go. No, we won't go. Who are you? Edward. Edward. Ed heter han andra. Ed träffar vi till idag. Get him. Do you want us to get Ed? Ed. Vad vill du Ed? What do you want with Ed? Jag måste bryta. Vänta. Det var jävla... Hör du oss? Vänta. Är det huvudvärk? Hör du oss? Det känns som någon tog bara... Hur mår du? Det där var ju jävla obehagligt. Ja, det var riktigt obehagligt. Vad har du? Alltså, du ska bara veta. Alltså, du vet inte hur vi sitter för det första. Nej. Nej, och du Vilma satt där först och du tittade på henne. Men då switchade ju plats så att Johanna flyttade och så satt Vilma så där. Men då ändrade du sen och riktade dig tillbaka till åt andra hållet. Så satt du och hånlog åt mig så här. Så sa du att jag var en häxa och att jag skulle dö. Och så, alltså det var, och din färg. Och det var verkligen när du frågade, eller du sa häxa och då sa vi vem är en häxa? Ja. Och då vrider huvudet och tittar mot Vilma. Och bara alltså, stirra in i mig så här. Och sen byter hon plats. Och så fort hon sätter sig där, då vrider du huvudet och kollar dit istället. Och bara sitter och ler så här mot mig. Typ att du ska dö. Har du huvudvärk? Det känns som, tänk när någon tar tummarna och bara pressar i tinningen. Du vet, som att jag har suttit och bytt ihop hur länge som helst. Jag vet inte, har jag så död kanske det jag gjort. Ja, åh, lite. Det enda jag försökte kämpa mot, det var att det känns som att hela tiden var någon stod med i huvudet och så bara... vred åt olika håll. Ja, det så jag försökte kämpa emot. Jag bara, då ska jag dit, okej. Okay. Och så försöker vrida tillbaka det. Och det enda det var... Men det här var en av de sjukaste STS. Jag har varit med mycket grejer, jag har gjort så mycket STS. Men det här var det konstigaste STS. Och hela ditt ansikte förändrades. Hånlog nästan, och det du säger också stämmer så mycket. Jag tänker, dina rädslor också. Alltså lite grann, och det vi har pratat om lite grann innan. Mm. Off cam. Mm. Så ändå. Och att han tittar mot dig och... Ja. Och sen att han säger att du är rädd, typ. Mm. Och det är ju exakt sånt här jag är rädd för. Alltså vad som händer när man kommer hem. Men du pratar ju också om spells. Ja. Alltså att han lägger för, ja. Du håller på att skanta förbannelse. Ja, typ. Du skickade jättemycket spells på mig. Alltså så här, olyckor och allting. Mm. Så att jag fick sätta upp mina händer mot dig och skicka tillbaka ljus. Ja, jag skulle behöva en paus för att jag är helt... Ja. Alltså, nej men jag är helt... Men då gör vi så här då. Om Vilma, om du och Johanna går ut. Mm. Och dokumentärsteamet också går ut. Ja. Och så är Viktor kvar. Ja, det var, ser du Viktor om det där? Det är helt sjukt. Det där var det creepigaste jag tror jag har sett på länge. Jag fick alltså fokusera på skärmen och tänka att jag sitter i soffan och tittar. Ja. Alltså så fick jag fokusera för att... Bara liksom inte vara här. Nej, för jag tyckte det var för jävligt. Jag tyckte också bara att se här, bara när jag tänker på det, alltså hur jäkla obehagligt. Alltså att se, och att du bara vrider, och ansiktet var verkligen bara som
Och den, du har ögonbindel på dig, men den intensiteten, alltså det var sån jävla tryck mot Vilma. Alltså hon bara backade typ, så här, typ att hon kunde som inte skydda sig, för det var sånt jävla tryck i blicken. Och så bara, men vi byter plats. Och sen bara direkt när vi byter så bara till nästa så här, who are you, för jag då bara death. Oj. Så hon brusade ut kristaller här, så det är ju fy fan alltså, det var jäkla obehagligt. Okej, okay, så jag sätter mig, jag vill inte sitta i skinnfåtöljen, vi sitter där det inte låter någonting. Precis. Så jag sätter mig. Det vi ska göra nu då, det är en EVP-session. Jag tänkte så här, jag kommer sitta med lurar där också, men vi kommer också spela in ljudet om vi nu lyckas dokumentera. Jag kommer ta den här diktafonen. Can you make a big sound in this house? Oh. Grönt. Grönt. Åh, oh, stickad huvudvärk också. Jävla högt till i huvudet. Vad frågar man kan göra ett ljud? Sound. A big sound. Vi stoppar den där då. Gör det. Första. Jag hörde ingenting i realtid. Nej. Vi fick en av någonting där. Ja. Men det är frågan var. Vi får se om det kommer igenom någonting sen då. Ja, som huvudvärk. Har det? Jag sitter uppe på huvudet alltså. Här uppe. Början, det är först det trycket där och nu är det här fokuserat här uppe. Oh. The entity who is in this bathroom. Tell me your name. Brady. Vad sa han? Brady. Is your name Brady? Yes. Okay, so your name is Brady, not Elvis. Thank you. Well, not Elvis. Not Elvis. Åh, oh, vad rysning jag var. Coolt. My god. Okay. We will tell them your name is Brady. Fråga om han har dött här. Have you died here? Yes. Alltså, så hör du långa utdragna. Mm. Yes. What happened? Murder. Oh. Vi fick ju homicide innan. Exakt, nu murder här. Uff, kolla håret. Shit, vad coolt. Fråga mer. Kolla hur jag står. Jag står i något jävla fält. Kolla mina hår. Inget EMF, det är 0,0 men 20,7 i Celsius. Fråga mer om vad heter han, sorry, Brady? Brady. Got murdered in here. Fråga om den är fast här. Are you stuck in this building, Brady? Yes, sir. Ja. Jag tyckte det var jättetydligt där. Okay, Brady, I will back off. Can you flush the toilet if you hear me? Just flush it one time for us. Brady, how many spirits is in this building, in this house? 14. Men det här var faktiskt ett av målen vi hade idag, Tony. Coolt. Få fram lite mer ändå. Få fram om... Nu, jag tror då den här personen heter Brady och har dött på toaletten. Och det kommer vi lämna över till dem. Ja. För att då behöver de inte kalla han Elvis mer. Nej. Not Elvis. Not Elvis. Brady. Coolt. Nu spolar toaletten. Sista meddelandet då. Ja, nu spolar den toaletten. Okej. Okay. That's it. Jag fattar ingenting. Ja, vi har ju avslutat utredningen här och Johanna och Vilma kom in här och alltså, du måste berätta. Det tycker jag var helt sjukt för att vi hade en fantastisk session här med Niklas. Det var lite creepy, men berätta vad som hände där. Nej, men efter det, alltså jag tror... Alltså jag har ju velat springa ut från stället, men jag har aldrig liksom så här, jag behöver en paus för det första. Så vi går ut och så ska ju du rena dig, vilket du alltid gör. Men jag kände att jag måste också göra det. Så att du tar ju någon salvia. Mm. Och sen vigvatten. Och det är egentligen bara vanligt vatten, fast det är främst. Ja, och det är det här vattnet. Så att det är ju en präst som har... Ja, men hela det här vattnet då. Det kommer från en flod i Jerusalem. Men så det är bara vatten? Bara vanligt vatten. Och då tar Vilma det och duttar på mina armar. Och så går jag in i husbussen och känner hur det börjar... Alltså det brinner och svider på handlederna. Och så har jag liksom fått som en allergisk reaktion typ. Mm. På
på armen. Och du har inte rivit det någonstans? Nej, det brinner fortfarande lite, men direkt efteråt så var det verkligen, alltså det brann och sved. Och så kollade vi ner och så var det alltså helt rött. Mm. Men alltså, vad kan det här betyda om man skulle dra någon slutsats? Vad tror du? Var det någonting attached till Johanna som fick... Ja. Det min teori är att när vi satt här och när jag svarade till Niklas att jag inte var rädd, då så vände han blicken mot Johanna och då böt hon plats, vilket signalerar till den här anden då att Johanna är rädd, så att henne kan vi hoppa på. Mm. Så att när hon kom ut därifrån, att hon själv kände att hon behövde rena sig, då så var hon hade den här besittning på sig. Och den här anden fortsatte äta från henne. Och därför så reagerar den så starkt på heligt vatten. För det tar ju bort hela, alltså allting från anden. Andens själ kan man säga. Att den rensar bort. Så att därför så fick du dem. Det är som att den brinner typ när man lägger på heligt vatten på det. Men är det borta nu då? Ja. Det hjälper med det? Ja, för att annars så skulle det inte brinna. Alltså det skulle inte bli den reaktionen. Annars, det. Om det inte hade funkat liksom. Men nu är det borta runt dig. Och du har en bra energi igen. Ska vi sätta den här vatten på dig? Nej, tack. Du vill inte ha med ditt vatten? Nej, det behövs inte. Nej. Det var du som utsatte mig för det här. Nej, men sjukt. Jag tycker det är på något vis rundar av det här, den här utredningen också. Ja. Galet. Ja. Verkligen. Okej, vi packar ihop det då. Ja. Vi fick tillgång till ett för många okänt hus i Sant Augustin, USA. Huset ser inte mycket ut för världen, men de som besökt Dixie House vittnar om starka krafter som påverkar de som går in genom dörren till huset. Vilma kände sig väldigt påverkad under utredningen och fick nästan Johanna att gråta av obehag. Vi fick uppleva en av de mest intressanta STS-metoder som vi hittills genomfört, och vad som påverkade Niklas så kraftigt under sessionen kan vi bara spekulera i. Återigen så fick Vilma uppleva att energin riktar sig mot henne och kallar henne för The Witch. När vi frågar vad energin heter så säger Niklas Death, död. Intressant är även att ordet cemetery kommer upp. Och att det faktiskt ligger en kyrkogård inte alls långt bort från huset. Kan det vara så att Dixie House är i ett stråk som energierna vandrar till och fastnar i för att aldrig mer kunna lämna huset?